svenska ligan. Ah, fan, men jag ska köra Orlando Pirates. Så pickar du CSKA Moskva. Nej, jag protesterar. Ja, men nu kör vi. Jag tror det, jag för mig att Orlando Pirates är så här, ja, det fan är det. Det är typ bara en massa kenyaner och afrikaner med det här laget som har typ 95 pace. Jag kan inte ens uttala namnet på de här gubbarna. Nej, jag kan. Här har vi Jali. Det är han lille igen. Det är två sådana små. Han är en av dem. Alltså, jag har inte en chans mot den här killen. Vad var det för något skott? Kolla det. Var det ett skott? Jag trodde seriöst det var ett inlägg. Fast det är skruvskott. Nej. Dumbai. Jag gick undan från din Dumbai där. Det var kanske inte så jävla smart. Dumbai. Det var så stor skräcken. Jag hände. Jag typ spammar alla knappar där. Blir sur, så jävla ettriga. Nej. Typ små myror som bara springer runt. Ja, typ. Vad var det för något då? Var det ett skott och ett inlägg eller? Det var en löpboll. Hej då. De har ju inget. Hej! Jävlar vad fult. Åh, Bajen. Bajen. Alltså det är ju inget annat än ben och skinn. Sant. Dumba! Nej. Sangevi. Och spela Värdblom i Moskva. Nej. Det var ju en egen Värdblom. What the fuck? Det finns en till. Dålig kombination i Moskva. Ja, verkligen. Jag tror inte de pratar samma språk. Jag tar höger, du tar vänster. Dong. Och så är det tolkning om att hålla slå. Han lägger ett inlägg. Nej, fint avslut på den halvleken må jag säga. Åh, herregud, 1-0. Asså, herregud. Jali, det är han toppen ju. Eller, han är inte på topp nu. Amen! Riv och kull, skiten! Åh! Nej! Ja, jag trodde det gick in. Ja, det var snyggt som fan alltså. Springa. Ja, men hjälp till då du nummer 21. Åh! Kolla min spelare drar i dig. Nej, kolla. We 20 meter bort liksom. Kom igen, kolla jag tar den. Kom igen. Ja. Det är taktiskt. Ja, inte han. Kom igen. Kolla, han var spurtar förbi. Nu är han trött, nu tar jag. Kom igen, är han aldrig trött eller? De typ springer i kapp hjortar. Ja, de är vana att jaga sin jävla mat. Själva. Alltså du vet, Det är helt sjukt, vet kenyanerna. Ja. När de jagar, de tröttar ut vad heter de, antiloperna. Nej. Jo, det är helt sjukt. De typ springer en dag efter en jävla antilop. Åh, fy fan. Fulltid 1-0. Det var ändå... Ja, hyfsat jämnt. Hinner du med till eller ska du göra? Ja, vi kan köra till för fan. Det här är jävla roligt. Ja, det är riktigt kul.